ska jag kolla brevlådan. Är ni lugna och fina? Ska vi gå? Oj, vad nära jag var. Måste zooma ut lite. God morgon! Vi ska åka till Ullared nu. GKs. Och köpa julklappar till barnen. Eller vi får se om vi hittar det vi ska ha. Men vi ska i alla fall följa med våra kompisar. Nu såg jag att jag inte hade så mycket batteri på min kamera. Så jag får ta med den. Ladda den. Men nu drar vi i alla fall mot min mamma och ska lämna barnen där. Hallå! Hallå! Hej då, kameran! Vad ska du? Till mormor. Till mormor. Mamma, han är lite röd i ansiktet för han har haft så här färg. Jaha, det är inget annat. Jag har inte slått. Ska du också till mormor? Jag ska till mormor. Jaha, hej då! Hej då! Halleluja, oh halleluja. Jag tar med det här. Nu drar vi, Börje. En kåsinga. Nu har vi dumpat av sketungarna och ska upp till våra vänner. Halleluja. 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 Våning 5. Halleluja. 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 Hallå? Hallå? Är kaffet klart eller? Ja. Ja. Vart är spriten? Det är inget förrådet. Hallå? Hej. Är det naken fin? Wait. Det är väl... Hur långt kvar har vi? Va? 14 minuter. Vi är framme om 14 minuter. Är du taggad? Ja! Ja! Tagga Ullared! Eller GKs. Ciao! Nej, aj! Fan vad ont det gjorde! Ska jag gå till Martin Shop? Ja, vi ska till Martin Shop, jag och Susanne. Vi skiter i GKs. Vi kan gå in och börja. Kör rakt fram, bara kolla om det är... Där! Nej, de står och väntar. Ska de maka nu? Ska de maka? Ja! Känslan när man får en parkering nära ingången! Yes! Oj! Det ser likadana ut. Vad roligt! Hejdå! Där försvinner de. Till sportbaren. Ser vi dem om 6 timmar. Ha det helt hejt. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Vi ska gå upp till barnavdelningen och kolla på barnkläder. Men vi lämnade vagnarna lite längre bort för det är så trångt här. Nu kommer vi åka med här nu. Sån här skulle jag vilja ha. Fast det finns på... Nu köper jag nog hellre på lager 157. Står och letar efter så här långarmade tröjor. Men de kostar bara 19 kronor på lager 157 så jag tänker att jag kan köpa dem där. För jag har dem ändå bara på jobbet. Försöker hitta någonting till mamma. Men jag hittar ingenting. Jag vet inte vad min mamma vill ha heller. En t-shirt kanske? De här var fina.
Nu blir det lunch. Eller, ja, det är lunch. Vad ska du göra? En räkmacka? Eller en julsmörgås? Nu ska vi äta, sen får vi fortsätta shoppa. Gå och betala nu så länge. Den ringer. Det är alltså korta eller inga kassakör. Det var kassor för endast kortbetalning. Nu, ring! Sist jag var här så fick vi stå i kö i en timme för att komma ut. Kolla här, ska ni få se hur mycket folk det är här på utsidan. Helt packat. Så det gäller att ha hälarna i styr, annars blir man påkörd. Har ni blivit påkörda än? Nej just det, ja. Ni har ju suttit i sportbaren. Jag har suttit där hela tiden. Helt underbart. Sportbar! Det känns som att vara på en stenamot. Ja men eller hur, det gör faktiskt det när man sitter här. Det är bara att utsikten är inte vatten utan det är flock med folk. Skål för Ullared för fan! Jo. Ha det gött, hej! Nu går vi vidare, vi lämnar de två dörrarna där. Vi tog en korg bara att dela på. För nu vet vi inte vad vi ska ha, så nu ska vi bara checka läget och bara shoppa loss. Du vet, när gubbarna sitter i sportbaren, då får man ju plånboken. Så då är det bara fylla korgarna. Och bara gå all in. Så tycker du shoppar dåligt. Ja, han tycker jag shoppar dåligt. Så då tänker jag att då ska jag fan visa hur man gör. Såna här vill jag ha. Vad är det för storlek? De här var ju söta. Men är det så här blandade stol? Nej, det står blandade här. Och så ska vi ha skålar. Kan man ha två då eller? Men bara en på russin, en på mandeln. Nej, ta samma ja, nu. Så. Glöggservis. Man måste ha glöggservis, annars så kan man inte dricka glögg. Och jag har inte haft det någon gång, så nu tänkte jag att det var dags. Ja, men nu ska vi gå och möta den där öldrickarna som har varit på shoppingrunda. Vi ska gå och äta tänkte vi. Så bara hitta dem. Kan man ha lite brännvin eller? Salt. Smaklig måltid. Tackar. Alltså ni är så duktiga. Ni är så duktiga att plocka bort efter er och så. Jättebra gjort. Bra David. Bra jobbat. Pluspoäng till dig. Nu ska vi ner och knö på leksaksavdelningen. Vad är det? Ja, till och med en egen. Denna behållare är endast för kanyler. Men Jo, men ändå tar man inte med sig sånt hem. Jag är en riktig rackare, det kan förstås. Jag har till och med för satten raggat in på ros. Come on! Just a little bit louder now. Blow your whistle. Hej och välkomna tillbaka. Alltså igår när vi kom hem så lämnade jag kameran och alla grejer hemma. Och sen så åkte jag faktiskt och mötte Emily in i stan. Eller hon följde med mig hem först. Och så dumpade vi av alla grejer och så åkte vi till stan. Vi gjorde typ ingenting, vi åkte runt och träffade folk hela kvällen. Och sen så åkte jag och hämtade koffer för han var ute. Och så åkte vi hem och la oss och sov. Så vi har nyss vaknat. Och jag har slått in alla julklappar. De ligger där borta. Men jag tänkte visa det som inte var julklappar för er. Det är inte jättemycket och det är inte jätteroliga grejer. Men jag köpte de här tofflorna. Jättemysiga var de. De är lite stora men de sitter på i alla fall. Så det gör ingenting. Och sen så köpte jag servetter. Julservetter. Strumpor till Melina. Koffer köpte strumpor till sig själv.
en mustlatte kaffe. Och sen fick barnen också såna här små söta tofflor som de ska få idag då. De är ju hemma hos min mamma fortfarande, så vi ska åka hämta dem en stund. Så de fick såna tofflor, kalsonger till Devin, vantar till Koffe. Och så köpte jag en tröja till mig själv. Jag vet inte, alltså, det är inte riktigt min stil egentligen, men den såg så mysig ut. Och så köpte Susanne, min kompis, köpte en likadan. Så jag köpte en sån till mig själv också. En sån lite längre oversized typ. Så kan man väl ha några strumpbyxor eller någonting på sig. Jag vet inte. Och så ett par mjukisbyxor till Devin. För han vägrar ju gå i jeans. Så jag köpte ett par mjukisbyxor till han. Sen har Koffe köpt en sån här till bilen. Så man kan koppla in laddaren. En deo. Och så massa så här små lådor. För tänk er när man... Alltså om man har någonting, några julklappar eller någonting som är så här smått, så kan man ju lägga det i lådor. Så det är ju så här massa små lådor här i. Och sen köpte jag en tomtesäck. Så jag ska lägga i alla julklappar här i. Jag tänker att det ser lite mysigare ut, så kan man ställa den bredvid julgranen eller någonting. Och sen, det här är lite skumt. Eller jag tycker det är jättekul, för att få se hur det blir. Men jag köpte en ljusstake. Så tänkte jag att jag ska sätta en sån här ljuskopp här. Alltså limma fast den där på om det går. Och så ska jag ha den på toaletten, för vi har lite konstigt handfat eller vad man ska säga. Så att, och jag vill ha lite ljus där runt omkring. Så jag köpte den, så jag kan ställa där. Och sen ska barnen få, eftersom de var som min mamma igår, så ska Melina få ansiktsmask, så hon kan göra slime. Och Devin få ett litet lego bara. Alltså det var bara så här symboliskt grej för att de var hos mamma igår. Och sen så köpte jag faktiskt en sån här, en tvålkopp också förresten. Till också till ena toaletten. Nej men, nu kommer allt upp som jag inte ser ut. En mjölkkanna. För vi har ingen mjölkkanna och det känns så tråkigt när man inte bjuder på kaffe och häller upp ur själva mjölkpaketet. Här, nu kommer det. En sån här gluggservis har jag köpt med små tomtar på. Så jag köpte 8 stycken sån här. Och även 2 stycken sådana här skålar som man kan lägga typ russin och mandlar heter det, va? Heter det mandlar som man har? Men är det inte det mandlar? Ja, 2 skålar till det i alla fall och så en servis som här med glöggen. Så idag ska vi faktiskt dricka glögg och det är det som är i de här också, sådana här små muggar. Och sen köpte jag nya fransar. Alltså jag har ju fått jättemycket fransar som jag är typ så här partyfransar kallar jag dem för. Så det här är bara så här jobbfransar. Och så massa muffinsformar. Så vi kan baka muffins. Jag älskar de här muffinsformarna. De är skitbra. En soppåse. Batterier. En laddare. Vad är det här för någonting för fett? En powerbank. En till laddare. Det är någon som äter laddare i det här huset. Så det var allt. Sen är ju resten julklappar, så det kan jag inte visa, så det får ni se på julafton. Jag tänkte jag skulle lägga alla julklappar här i, om de får plats, tror du det kanske? Alltså det är typ bara den här julklappen. Så. Nu fick det inte plats med. Vi vill lägga alla små julklappar här i. Vet du vad det bästa är? Det är att nu kan inte de gå ut och tjuvkika, så de måste man knyta på sig när de får dem. Så! Tack så jättemycket för att ni tittade på den här videon. Hoppas att ni tyckte om den. Och glöm inte att följa oss och glöm inte att trycka prenumerera så ni inte missar några av våra videoklipp. Och ni får ha en supertrevlig dag! Puss och kram! Hejdå!